Vekkri har vi gjort senaste dagen av sommerfestivalen til et råk av en ærarver. Regni har ost nyer og vinteren bare voksen jøkken dag. Og 6 kveld bare av. Medteltet her fitte og følge var inne og kråka av. For alt som da var sendende om mot store paddelen. Her kunne det enda helt gale, men lukket var ikke tale om noen alvorlige mannskeier. Men bare om noen småvis snodder. Folk var skjøtt å leve til og gjøre en hjelpende hånd. James Olsen og Anner og hadde medbassar her teltet av og stå, rutta opp og rundt av bjerke utgjør og øron som best bær til. Jeg var i telten inne med pastas noen, tar kokken av Verøye, og så plutselig kom en kvirla og her koppa jeg alt, og jeg satt midt i, men det bedre skjedde jo ikke, en dronker fikk ganske akkurat av seg, men jeg vet ikke hva det var, og kokkene finner ikke friturene av seg, men helt av bildet ikke, det var ikke sånn greien, men her koppa jeg alt inne. Sauser og buffar, allt man över sig, men önskar jag helt boys. Så det spelade väl ja. Ja. Og at stod døren allukal? Ja, jag sett mig på bojar. Gör du det? Ja. Jag tar något löt så bara mig bara färdig ut. Jag gräver så sedan resten då. Ja. Nej, det var kärligt att veckan skulle bli så ringt. Det var så alltså ta tältet för om kottlar nere så nu Östas manna för in här och äta stora så vi håller dagen ner i bakgrunden. Vi får lycka och Brian Rice härifrån. Vi räknar på som fredagsbussror men lite gör vi vägre. Alla det där att det är in till försvallen i Ivstein eller vad alla man har raggat sig hem efter nu. Ja, vi var så vi tältet och nu har vi faktiskt tidigt där nere och att lite sova en natt och träd så vi håller oss lunch som vi orska och så ungefär vi där slus. Jag alltid tar man en festival i Färjön så går det 3 dagar. Man har 2 dagar att gå om veckan. Ska man vara klar. Vad hällde du om det som hänt nu vid Chalten och här nere allt som färdigt och vad hällde du ska man hålla av fram eller? Jag alltid se alltså jag nu i Bjärka fylla kommer igen här och jag håller det är viktigt att fagfolk och ta rätt myndlagarna tracka in på den vägen och säga gott för då eller säga om det inte tryckt till att om det så är en promilles chans för att det står helt för så man tömma det visst det är så det är väldigt viktigt att myndlagarna kommer som rätt myndlagarna och säga gott för det och ge det som nej för det är tryckt alltså. Här vill de gå men verkligen är inte gott. Det är oj så rikväver. Hade du att fyrköparen skulle stäcka festivalen eller? Ja, jag bestämmer nu så jag stäcka att för det vinter över i stället. Jag har gjort nu. Jag tror mycket detta ner så för du jag nu. Jag vill ut. Flaxchaldi einaste paddelen över bruktrulötene. Paddelen av torchen och tigen ner och tann av voxböje över tigen ner i lötene. Rönt för att hålla chaltna gör när vi att lägga betongklossar nere vid kanten. Men inne i flaxchalden var hyrun gåor medan Brian Rice spalte som söta pop.